Ja, då sitter vi åter här igen med Stefan Eriksson, också någon Silver-Stefan. Expert på Melodifestivalen och bevakat den sedan 2006. Förra veckan så tippade du tjejerna i Swedish House Mafia till final. Och hur tycker du att det gick? Ja, alltså till att börja med måste jag förklara att bastuaggregatet blev det fel på. Så det gjorde ju att vi inte kunde ha den här i bastun idag som det var tänkt. Och det är ju lite tråkigt. Ja, det var otur. Ja, det var otur. Men nu har vi hittat en annan trevlig. Ja, och det var helt rätt förra veckan på Swedish House Mafia. Helt enkelt. Det var, jag tror att det är så att Pernilla och de har inte riktigt några röstar som röstar. Och gärna följde ju tyvärr. Så att mitt facit så här långt kan jag inte skriva med. Utan det krävs för en enorm utveckling. Ja. Vad tror du den här veckan? Har du hittat något spelbart odds nu inför fredagens GD? Ja, alltså, jag är ingen favoritspelare. Jag gillar inte låga odds. Utan jag vill försöka hitta någonting som kan ställa till i kassan. Och jag tror ju mycket på Rolinski, Martin Rolinski. Och även State of Drama. Och det är ju en riktig outside, om man säger, State of Drama. De är inte så jättebra. Men hårdrocksgenren brukar alltid ha sin problem. Så jag tror liksom att vi har en sån bidrag i finalen. Det är inte så många som tävlar heller. Så att de två vidare Ja, 58 gånger pengarna är ju ett riktigt högt också. Det ska bli intressant att se om du äntligen kan... Du har ju haft lite stolpe ut. Jag har haft väldigt stolpe ut. Jag har ju som sagt inte riktigt gått på de favoriterna. Nej, som har varit. Utan jag tycker att de lämnar jag. Och de som vinner på favorit och de som vinner på favorit. Det är små som vinner i kassan. Men jag siktar högt. Ja. Då får man hålla tummarna för att det smäller till rejält i fickan för Stefan här imorgon. Och att State of Drama och Martin Rolinski ska ta sig rätt i final. Tack för de här tipsen, Stefan. Ja, tack för det.